Det är alltid bäst att göra rektangeln först. Så. Vi gör en rektangel på 70x70. Och jag börjar med att plocka bort de här grejerna som jag har gjort. Jag lägger dem lite åt sidan så länge. Vi lägger dem kanske 400 mm bort. Så. Så. Vad sa jag? 70x70. Ska vi börja nollan kanske? Nej, vad blir det noll? Noll. Och så 70, 70. Så. Nu är det så här att under cirkelfunktionen så finns det en massa, eller cirkelverktyg, det finns det en massa checka varianter. Tittar vi på den så ser vi att där finns det trepunktscirkel. Och då kan jag helt enkelt bara klicka på en, två och tre punkter. Det är så bra. Det här är också tack vare att jag har rätt inställningar för mina snaps. Och de har vi ju på snap settings och object snap här uppe. Här kan vi se att vi kommer åt våra endpoints. Det är det som är det viktiga här. Hade jag inte haft den när jag klickar så hade det inte gått. Det förutsätter också att vi har den här på object snaps. Den gör att de här funktionerna fungerar. Så. Sådär. Nästa ska också vara en rektangel på 70x70. Och eftersom jag är lat så kopierar jag bara den som jag har här. Så. Den här gången ska cirkeln ligga innanför. Den ska vara liksom tangent med de här. Så jag bläddrar ner. Och så finns det någonting som heter tritangent cirkel. Jag klickar på först på den ena, sen på den andra och sist på den tredje. Så hoppar jag in där. Nästan följt. Den sista figuren här. Det är också en tretangentcirkel som vi ska göra, förstår vi ju då. Och den ska ligga innanför en liten triangel. Det ska vara en tårtbit på 21 grader. Så. Och ska vi börja med den någonstans då? Okej, vi börjar här på 200. 200 och 0, så. Måste den vara 130 mm för mig, jajamän. 30. Och här får vi möjlighet att ställa in vinkeln här. Vad är 180 minus 19, eller vad sa vi, 21 grader? 159 grader. Då blir det... Det blir en lång längd här. Vi tar den lite extra, den här längden, ska vi se. Tar den 150 mm och så tar vi den 159 grader. För nu så får vi lära oss ytterligare en variant. Det är nämligen så att om jag väljer line här och sen så tittar jag under mina snap settings och ser till att under object snap så har jag den som heter perpendicular. Så. Den är klickad. Bra. Nu aktiverar jag linjeverktyget igen. Och utgår härifrån. Den kommer att hitta en vinkelrätt infästning i den här linjen. Det ser ni. Det lilla verktyget heter perpendicular. Vi får till och med upp en liten text på skärmen som säger perpendicular. Den är alltså vinkelrätt. Jag klickar fast den där. Trimma kan jag göra, men i det här fallet går det väl snabbast att bara flytta på punkten där. Jag går sedan till tretangentscirkeln igen. Och så klickar jag på de tre sidorna. Så. Sådär. Det var ganska lätt, va?